Ja, jag säger alltid när jag kommer upp här och ska predika att det är gott att se er. Jag vet att jag upprepar mig, men jag menar det verkligen av hela mitt hjärta. Att det är gott att se er, alla vänner i församlingen och alla nya som är här, ni som är här på besök, människor som sitter här, två stycken som tog emot Jesus i fredags eftermiddag. Sitter också med här. Det är bra. Det är bra att vi får vara tillsammans. En församling som är enligt Guds ord Jesu kropp på jorden. På det här stället så ska vi vara Jesu händer, ögon och hjärta. Det är fantastiskt. Det är ju så att vi håller på att ta lite nya kort i vår hemsida. Så vår fotograf, Anger, håller på att ta kort bakom mig nu. Han vill ha ett kort på mig när jag står här och predikar med Bibeln i handen så här. Så. Men han kommer inte att, det kommer inte att synas då, ni som sitter här. Så ni behöver inte vara oroliga för det. Ni vet att vi har ett fotoförbud, filmförbud i våra gudstjänster av säkerhetsskäl. Vi har ju ett tema för det här året som heter Ge vidare. Ge som gåva det ni har fått som gåva, säger Jesus. Och jag tänker, den här söndagen tänker jag påminna om detta. Att det är vårt årstema, att det är viktigt för oss att vi jobbar och att vi har det i våra sinnen och hjärtan. Att vi ger vidare det vi har fått. Det vi har fått. Och vi ska läsa en bibeltext tillsammans och den kommer från Hebreerbrevet 10, 19 till 25. Så kan vi då, mina bröder, tack vare Jesu blod frimodigt gå in i helgedomen på den nya och levande väg genom förhänget hans kropp som han har invigt åt oss. Vi har en stor överste präst som är satt att råda över Guds hus. Låt oss därför träda fram inför Gud med uppriktigt hjärta och i full trosvisshet. Med ett hjärta som renats och inte vet av någon synd och med en kropp som har badats i klart vatten. Låt oss orubbligt fortsätta att bekänna vårt hopp. Ty han som gav oss löftena är trofast. Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Och låt oss inte försumma våra sammankomster som några brukar göra, utan uppmuntra varandra och detta så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. Ja, i Bibeln står det ju mycket om bröder. Och den här författaren riktar sitt just sin text här till låt oss, så kan vi då, mina bröder. Men vi vet på många andra Guds ord att Guds ord är till alla människor. Alla människor, så därför kan vi med frimodighet säga, så kan vi, mina bröder och systrar, tack vare Jesu blod frimodigt gå in. Det är ju jättemånga bra uppmaningar i den här texten. Och jag ska stanna vid en vers så småningom här som blir huvudversen. Men jag gillar det här anslaget som författaren till Hebreerbrevet har. Det är sån trosvisshet och sån klarhet och det råder liksom inga tvivel om vad vi har. Det börjar med att Jesus har invigt en väg. Ni vet, när man inviger någonting så har man ju kanske oftast ett band och så står någon där och säger några fina ord. Ja, idag så ska vi inviga det här fina huset här och nu tar jag saxen här och så klipper man inviger någonting.
Här står det om ett förhänge och att genom det Jesus har gjort, genom Jesu blod, så inviger han en levande väg för oss. Så stod det. En levande väg genom förhänget. Och författaren här, man vet ju inte riktigt vem det är som har skrivit Hebreerbrevet. Man tror eventuellt att det är Paulus, men man vet inte med säkerhet. Men författaren i vilket fall som helst är ju väldigt kunnig i det judiska, i den judiska världen. Så han pratar om förhänget och en väg ända fram in i då, till Gud. Och den har Jesus invigt för oss. Och vi vet det att studerar man lite grann det närmare, så tempelområdet där templet var, och det är det heligaste och det allra heligaste, och att det var ett förhänge för det allra heligaste dit prästen bara fick tillträde en gång per år. Det är det som författaren pratar om som nu har blivit invigt för oss. Det Jesus har klippt bandet, han har inte bara klippt bandet, utan det står att när Jesus dör och det är fullbordat, så rämnar förhänget i två delar och vägen är öppen. Vad är det för väg? Det är en levande väg, säger nu Hebreerbrevet. Och vem har invigt den? Jo, det är Jesus. Hur kunde han göra det? Jo, det är genom hans blod. Vad är det för blod? Det är det han offrar när han offrar sig själv på korset. Varför gör han det? Därför att du och jag inte klarar av vår rättfärdighet inför Gud. Vi kan inte ha kontakt med Gud därför att våra tankar, därför att våra handlingar inte håller måttet. Vi är inte heliga, men nu tar han på sig det, vår skuld, och han dör för oss. Och nu, när Gud blickar på oss, så ser han Jesus Kristus, den rättfärdige. Han ser inte Hans, den syndige. Varför då? Därför jag har sagt att jag tror på det han har gjort på korset. Jesus har invigt en väg för oss. Så börjar den här texten. En levande väg som vi får komma till, och vi får nå då den närhet vi behöver. Vi kan träda fram med ett uppriktigt hjärta, stod det i texten. Med full trosvisshet, stod det. Författaren liksom vill trycka på att vi behöver inte tveka på, inte undanhålla, utan vi kan vara uppriktiga med vem vi är, hur det ser ut. Gud vet det i alla fall. Vi kan liksom vara öppna människor inför Gud. Vi kan komma in med full trosvisshet. Det Jesus har gjort betyder, vänner, att vi inte behöver tveka. Vi behöver inte tveka, utan vi kan med full frimodighet och med full trosvisshet och med ett uppriktigt hjärta komma in för Gud. Att vara uppriktig, ja, är viktigt. Vi är renade, stod det, i Jesu blod. Vi har badats i klart vatten och fått ett rent hjärta. När vi tror på Jesus Kristus, det han har gjort för oss, så gäller detta att vi har blivit renade. Vi har badats. Ja, har ni badat på länge? Ja, härligt. Bada, bli ren. Ja, fint. Badats i klart vatten, det är inget grumligt vatten, utan det är ett rent vatten. Vi kan med full frimodighet. Och så kommer det här då, att löftet gäller. Låt oss orubbligt bekänna vårt hopp. Det är också något, det är väldigt trosvist. Orubbligt, låt oss orubbligt bekänna vårt hopp. Inte bara, ja, kanske lite grann,
Hallå? Nej! Orubbligt! Det är någonting väldigt liksom fast och trosvist och frimodigt över där. Jag är fri därför att jag tror på vad Jesus har gjort för mig. Full frimodighet. Men det betyder ju inte att vi inte ska vara ödmjuk. Vi ska vara ödmjuk. Men ödmjukhet betyder inte svaghet. Eller att vi ska stå i en garderob och bekänna Jesu namn. Nej. Ödmjukhet kan paras med frimodighet. Tycker den här författaren i alla fall. Och jag håller med. Och om ni skulle se på den här, de här verserna nu. Ni som har Bibeln med er, eller ni som har Bibel i telefon och tittar på de här verserna. Så skulle ni se någonting som återkommer. En uppmaning. Hela tiden. Och det är uppmaningen att det handlar om oss. Det handlar inte bara om mig. Det handlar inte bara om dig. Det handlar om oss. Det handlar om att han har invigt en väg åt mig. Nej. Åt dig? Nej. Åt oss. Han har invigt en väg åt oss. Stod det? Och sen så står det i 22 versen. Låt oss därför träda fram med full, med uppriktigt hjärta och full trosvisshet. Låt oss orubbligt bekänna vårt hopp i vers 23. Låt oss ge akt på varandra i vers 24. Och låt oss inte försumma sammankomsterna utan uppmuntra varandra i vers 25. Låt oss. Det handlar om oss. Det handlar om församlingen. Det handlar om Guds utvalda skara. Och så kommer vi nu till den här versen som jag tänkte stanna till vid då. Och det är vers 24. Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Och det får vara som en höstupptakt till detta med ge vidare. Att vi fortsätter att ha det temat. Jag hörde en utläggning om uttrycket att sporra varandra. Det kommer ju ursprungligen från att ni vet att man kan ha sporrar när man rider. Vet ni det? Det är inte så många som rider kanske. Hur många är det som rider här? Ingen! Är det möjligt? Hur många har ridit någon gång då? Ja, det är jag också. Visst är det högt alltså. Man sitter på en häst. Man når inte ner. Alltså, jag är ju van motorcykel. Då. Sitter man ju där. Men en häst... Alltså. Jättehög. Ja, inte det jag ska prata om. Men sporrar, de sitter ju ofta på, eller de sitter på klacken på stövlarna. Och sporrarna, de är ju till för att på något vis påverka hästen så att den ska fatta att nu är det, ja, man vill styra den liksom. Och det låter ju inte så behagligt med sporrar. Det sporrar som vi har sett eftersom ingen verkar hästkunnig här nu så tror ni ju på allt vad jag säger här nu. Men de sporrar som jag har sett mest är ju såna taggiga i västernfilmer. Så här. Och det är de gamla ursprungliga sporrarna som kunde sättas i hästens mage liksom, för att uppmärksamma allvaret i det hela. Jag googlar lite grann på det här. Vad är sporrar egentligen? Vilken betydelse har sporrar? Varför har man sporrar? Är det för att göra illa hästen eller för att visa makt? Eller vad kan det vara? Då stod det så här på en sida som jag kom in på. Att då användningen, betydelsen av sporrar. Vid lindrig beröring har sporren en upplivande effekt på hästen. Och förstärker skänkens inverkan. Det är alltså nederdelen av benet. Man kan ju slå också på med bara sina skor in. Då förstår hästen att den ska fara iväg. Men här förstärker det.
Jag tar om det. Vid lindrig beröring har sporren en upplivande effekt på hästen och förstärker skänkens inverkan. Om sporren används för mycket eller om ryttaren inte upphör att använda den då hästen lyder det direktiv som ges, kan den ha motsatt effekt och istället göra hästen nervös och öka dess motstånd. Det säger någon då, sån här sidan om sporrar. Slutsatsen är ju att sporren används för att styra hästen, för att ge den direktiv, stod det. Men om den används för mycket så kan den skada, och används den alldeles för mycket kan den ge motsatt effekt. Låt oss sporra varandra till kärlek och goda gärningar, stod det. Ja, och då tänker jag, hur ska vi uppfatta det då? Sporren är alltså inget maktmedel som vi ska använda för att göra varandra illa, att visa varandra makt. Det ska vara ett upplivande verktyg för oss. Vi ska sporra varandra, vi ska uppliva varandra. Så att vi blir lite vaken för det som sker. För det som du har som gåva. För det som du gör att det är viktigt. Allt detta som är bra och viktigt. Men vi behöver lite grann styra varandra. Vi behöver hjälpa varandra att se vilken väg som är rätta. Vi behöver sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Ge vidare vad du har fått av Gud så andra blir upplivade. Vakna. Men använd det inte så mycket så att det ger motsatt effekt. Så kan man ju säga också. Ja. Men när vi använder det rätt, när vi sporrar varandra. En annan bild på detta som jag fick nu när jag var på pastorskonferens uppe i Övik förra veckan, Älska Norrlandskonferensen, då var det en norrman där som predikade, han hette Egil Svartdal, och han predikade och eller hade undervisning, och då tog han bilden om att övningsköra och att det var så viktigt att vi lär varandra att köra. Och har ni övningskört med någon så vet ni ju kanske det, att det ni har gjort tusentals gånger, det som sitter i ryggmärgen, det som är naturligt för er, det är inte det för den som är nybörjare. Och jag har ju varit lärare några gånger inför det här. Jag har ju övningskört med några personer. Och det börjar ju redan när man sätter sig i bilen. Vissa av dem som jag har övningskört med har aldrig funderat på att det finns tre pedaler. Det var många pedaler här. Ja, det är gas där till höger och så är det broms och så är det koppling. Ja, just det. Ja. Om vi skulle ta och starta bilen då kanske. Är det en växel i? Ja, det är vi. Ja, det är en växel. Då måste du trycka in kopplingen. Ja, och så ska du vrida på nyckeln. Och ett vanligt nybörjarfel är att man vrider på nyckeln och så håller man kvar den. Så då låter det ju liksom, man ska ju släppa nyckeln. Man ska ju starta och så släpper man nyckeln. Ja, just det. Det hade ju jag glömt. Att jag också gjorde det felet. När jag började med detta. Jag tänker ju inte på det. Jag bara startar bilen. Jag bara lägger i växeln och jag bara far. Jag tänker inte på vad jag gör. Men nu helt plötsligt fick jag ju tänka, just det, vad är nästa steg? Jaha, nu är bilen startad, vad ska vi göra nu? Jag ligger ettans växel i och så håller du i koppling. Då måste du också gasa lite grann. Du måste ge gas. Inte så där mycket kanske. Så här, lite lagom gas. Och så måste du släppa kopplingen och möta, det kallas för dragläget. Du måste hitta dragläget. Försiktigt med kopplingen. Ge gas. Och så får vi iväg. Ja.
Det där ordnar sig nog med tiden. Det där va. Och så blir det något motorstopp och så kör man på ettan, nu är det dags att växla. Jaha, hur gör man då då? Ja, då trycker du in kopplingen igen och så drar du spaken bakåt så du får in tvåan och så vidare. Och det är massor med funktioner om du sitter där som lärare som du kommer på. Ja, men, och just ja, hur ska jag förklara det ens det där att... det kanske går lite vingligt färden och så får du säga, du vet, du ska inte titta precis alldeles nedanför bilen utan du måste titta upp på vägen ganska långt bort faktiskt. Du måste ha blicken ganska långt bort för att styra rakt, annars kommer det gå ganska vingligt. Och så vidare och så vidare. Det är massor med saker som jag inte har tänkt på nu, de här 30, vad det nu åren är, jag har haft körkort. Det har gått per automatik. Att övningsköra, att kolla i speglarna, att motorbromsa. Allt detta, allt detta, allt detta. Och i början när man är lärare, de första gångerna, så funderar man ju på, skulle det inte vara bättre att jag sätter mig och kör hem istället? Jag har ju gjort det här nu jättelänge. Och det här går ju vingligt. Och det är ju rent farligt. Vi kanske inte kommer hem ens. Ja, ska man inte göra så att det som folk är bäst på, det ska de göra? Det är bara det att om den första människan på jorden som fick körkort hade resonerat så, då hade ju det varit den sista också. För han hade ju inte lärt någon att köra bil, eller hur? Han hade blivit den one and only som hade haft körkort i hela universum. Inte så bra. Nej, man måste öva, man måste lära sig. Relationen mellan lärare och elev måste finnas där. Ja, ni förstår vad den här bilden, vad jag vill komma med den här bilden. Att vi har fått någonting som vi kanske har gjort i så många år. Vi kanske inte tänker på riktigt hur man gör och varför det är viktigt att blinka så. Vi bara blinkar och så vidare och så vidare. Men det vet ju inte alla. Och vi behöver lära av varandra. Vi behöver ge vidare av det vi har fått till varandra i församlingen. Och jag tänker mig, vad är då en bra lärare? Hur ska man vara? Det kan man fundera på. Tålamod är ju bra att ha, har jag märkt. Det tror jag också gäller allt lärande. Att vi är tålmodiga. Att man har en vilja, att jag vill lära. Ni vet, jag vet inte, men ni som har barn och försökt att lära dem, då vill man ju att de ska lära sig det här. Man vill ju verkligen att de ska kunna få ta körkort. Det var ju nästan så jag grät första gången när Jocke ringde och sa, jag klarar det. Va, yes, det var ju helt underbart. Jag klarar uppkörningen. Och det är ju då denna vilja, att vilja lära varandra, att vilja. Att ha tålamod, att ha vilja, att avsätta tid för det här. Man måste ju säga att vi måste göra det här regelbundet. Det räcker ju inte med en gång per år. Utan vi behöver regelbundet sätta av tid. Och vi behöver glädjas över framstegen. Och jag tänker mig också, för det har faktiskt varit så när jag har övningskört med människor, så har de också gått parallellt på körskolan, några körlektioner, och fått impulser. Så då har de lärt mig, ja men det är faktiskt så här ska man köra en rondell. Det var inte riktigt som du sa, utan så här ska man köra en rondell. Ja just det, ja men då gör vi så. Jag som lärare får också vara öppen för att eleven kan ha goda tankar om bilkörning som inte jag har tänkt på. Att vara öppen för varandra och detta med ödmjukheten mellan eleven och läraren.
Jag tror, och jag talar nu, vi har ju församlingsdag idag, och jag tror att det här är ett av de allra viktigaste sakerna i vår församling just nu. Inte att människor ska ta körkort, det kan också vara viktigt. Men att vi ger vidare till varandra det vi har fått av Gud. I ett sant lärjungaskap. Därför blir det så viktigt att vi fokuserar på att välja ut eller att liksom vi har kontakt med någon specifik person som vi tänker att här kan jag lära ut någonting. Här kan jag få betyda någonting. Vi sätter av tid regelbundet. Vi talar om detta. Vad kan det innebära att jag nu går in i den här tjänsten i församlingen och lär av någon? Jag tror att det är jätteviktigt för vår församling. Så, vem övningskör du med? Vem fick du övningsköra med? Jag fick ju övningsköra med min svåger Jan. Tänk om inte han hade sagt åt mig att du vet, du måste blinka när du ska svänga. Eller tänk om man bara suttit tyst och inte sagt någonting. Ja, men du lärde nog så småningom. Nej, men han var ju aktiv. Han sa saker till mig som jag behövde höra för att jag skulle kunna ta körkort. Vem övning kör du med i församlingen? Kan vi blunda? Bara en liten kort sekund eller en minut. Och tänka, finns det en person i min familj, i min kompiskap eller kanske någon som Gud bara talar till dig om? Finns det någon som du ska övningsköra med nu framåt? Herre, tack för att du talar i denna stund nu till oss, vi människor, vi som vill följa dig, vi som vill tjäna dig, Herre. Tack för att du vill tala till oss om den person, de personer som vi ska kunna ge det vi har fått, Herre. Tack för att vi ska kunna få ta detta på allvar, att ge tid, att ge engagemang, att kunna glädjas tillsammans över att vi gör framsteg, Herre. Tack för att du har kallat alla som tror på dig in i detta lärjunga skapande liv där vi lär varandra, vi lär av varandra och vi lär till varandra det som du har lärt oss. Amen. Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Och låt oss inte försumma våra sammankomster som några brukar göra, utan uppmuntra varandra och detta så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. Vilken dag talar författaren om? Dagen när Jesus ska komma tillbaka och återupprätta det som har hela skapelsen, hela en ny himmel och en ny jord, säger Guds ord. Det kommer en dag. Och vi är satta till att sprida budskapet till alla människor. Vi är satt att uppmuntra varandra. Vi är satt att sporra varandra till goda gärningar och kärlek. Så låt oss gå vidare att göra det. Amen.